Tack så mycket att jag får vara här och tack att ni vill lyssna. Jag ska prata om Elasticsearch med WordPress. Och mitt namn är Daniel. Jag har jobbat som WordPress-utvecklare i 8 år minst. Och jobbar idag som WordPress-konsult. Innan jag börjar med Elasticsearch vill jag bara säga att vi har många lösningar som gör sök i WordPress bättre. Så om Elasticsearch och det som jag presenterar idag, om det är en bra lösning, det är, beror på vad man har för projekt, hur stort det är, hur stor databasen är. Så det är inte den enda lösningen, men det är en jättebra lösning. Jag börjar med ett exempel. Det är mitt första Elasticsearch-projekt tillsammans med WordPress. Det är en sida, en bokshop som säljer studentlitteratur som heter snaplit.com. Och där byggde vi en sida med jättemånga produkter, 100 000 ungefär. Och efter vi hade importerat alla produkter i databasen och hoppen var i princip klart, då kom frågan upp, hur är det med sök egentligen? Hur funkar den? Och då gjorde vi många försök, men just de här fyra visar ganska bra vad problemet var med vanliga WordPress-sök. Den första, ISBN-nummer på ett bok, den gav inga resultat alls. Den andra gav resultat, men framför allt hittade man böcker om ISBN, alltså om ISBN-numret. Men man hittade inte just boken som hade det ISBN-numret. Sen ett begrepp som är väldigt brett, som Smith, som finns både som yrke, som författarenamn och som namn i själva content, gav väldigt blandade resultat. Framför allt var hela författare, alltså böcker av författare som heter Smith, var inte med alls i sökresultaten. Och sen hade vi en lite mer vanlig sökterm som var med lite mer ord och sånt, och den gav inga resultat alls. Varför är det så? Framför allt för WordPress söker bara i rubrik, i text och i utdrag. Så därför hittar den inte ISBN-numret, för den står i ett metafält. Därför hittar den inte heller författare som hade skrivit en bok, för de står också i ett metafält. Och sen till slut söker den bara på hela söktermen, kan man säga. Alltså den där längre som jag hade sist, den fjärde, den finns ju inte just precis så i content, så därför hittar den inte den. Så det finns lite att förbättra på WordPress-söket. Sen den frågan som alla WordPress-utvecklare gillar, finns det inte någon plugin som löser det? Och det finns naturligtvis. Den mest kända är nog Relevancy. Det som alla de här plugins gör är att de bygger en index. Och en index betyder att man går igenom allt content som finns och listar upp i princip det här ordet finns 5 gånger i den här posten. Det här ordet finns 3 gånger i den här posten. Det är den enklaste formen av index. Och den index byggs upp i WordPress-databasen, alltså i MySQL. Och sen söker man med hjälp av den indexen. Tar jag upp de här igen. Hur funkar det med Relevancy då? ISBN-numret hittades för Relevancy söker i metafält. Den andra funkade bättre, för man hittade just boken med det ISBN-numret. Tyvärr kom alla böcker om ISBN-numret som koncept, eller hur man ska säga det, kom först. Och den boken med just det ISBN-numret kom sist. Den Smith-sökningen gick faktiskt ganska bra. Sista sökningen kraschade MySQL-servern, tyvärr. Så vi hade lite mer att fundera där.
problemet med just i vårt fall med de här pluginen är att den här indexeringen är väldigt långsamt när man kör den i MySQL. Så det betyder att vi hade för våra 100 000 produkter för att indexera alla, de behövde ungefär en dag för att bygga hela indexen. Själva indexeringen och hur man filtrerar sökresultat är lite oflexibel i de här pluginen. Och sen, och det beror, det är den sista varför den kraschade servern. När man vill göra ett sök som är lite mer komplex, alltså som har olika sökbegrepp och vill kombinera dem, då behöver man joina. Och om man har en metatabell till exempel som innehåller 7 miljoner inlägg eller någonting sånt och gör en join för varje ord, då blir det 5 joins på 7 miljoner inlägg. Då kraschar man servern. Sen är det så att alla de här plugin förbättrar ju faktiskt relevansen. Alltså de gör faktiskt det de ska. Men just för vårt problem, många produkter funkade de inte. Så frågan är då, vad gör vi nu? Eller det var frågan för oss. Och vi kom ganska fort fram till att Elasticsearch skulle kunna vara något som funkar. Och alltså jag ska spoila det lite, det gjorde det också. Det är det som löste vårt problem kan man säga. Och där finns det två delar. Den ena är Elasticsearch som sökserver. Det är alltså en sökserver som är helt utanför WordPress. Det är en helt egen sökserver. Det andra är Elasticpress som är en WordPress-plugin som kopplar just den här externa sökservern till WordPress. Och först kommer jag berätta lite vad det är så bra med Elasticsearch som sökserver. Jag antar att ni inte kan se koden, det är inte så jätteviktigt, men den visar alltså hur en index i Elasticsearch ser ut. Och det är just det som Elasticsearch är väldigt bra på att indexera, för den är byggt för det. Inte som WordPress som är byggt för att uppdatera posts och ladda posts och så vidare. Den är byggt på bara indexering. Och man kan framför allt den där enkla indexen som jag beskrev innan, att man bara räknar ord. Elasticsearch kan mycket bättre indexering. Den kan ju bygga mycket komplexa indexer och så vidare. Och framför allt är den väldigt snabbt. Min exempel med hur mycket tid det tog att indexera våra produkter i Snapleet en dag ungefär. Det tar ungefär 1,5 timmar med Elasticsearch. Så indexeringen är både bra, tillåter väldigt komplexa index och är väldigt snabb. Det som jag tycker är ännu bättre för jag utvecklar och jag gillar algoritmer är hur Elasticsearch bestämmer vad som är relevant och vad som inte är relevant. Och där finns det tre bitar i den grejen. Jag tror jag visar det här, det är bättre. Då finns det en grej som heter Term Frequency och det är precis det som Relevancy och alla de här plugin också gör. Du går igenom alla posts som man har och kolla hur ofta finns ett visst ord i de här posts. Och ju oftare de finns i ett post, desto mer relevant blir det, kan man säga. Sen har man någonting som heter Inverse Document Frequency. Och där gör man precis detsamma, men tvärtom. Man kollar hur ofta finns de här orden i andra posts. Och ju oftare de finns i andra posts, desto mindre relevant blir det. Om jag tar till exempel min blogg, om jag söker efter WordPress där, då hittar jag WordPress i nästan varje post, eller i alla skulle jag säga. Så WordPress är egentligen på min blogg inte jätterelevant som ord. Och just den här inverse document frequency gör att det blir inte så relevant i söket sen. Sen tredje delen kallas field length norm. Och där handlar det om hur mycket mitt sökbegrepp, hur mycket plats tar den i ett fält. Alltså om jag säger om mitt sökbegrepp hittas i en titel, då är det kanske 150 bokstäver i den titeln. Och om mitt sökbegrepp gör 70 av dem eller 10 av dem eller sånt, då är det en viss procentsats jämfört med längden av titeln. Och då blir det mer relevant. Om
mitt sökbegrepp hittas i content som innehåller mer ord, och är kanske bara 0,1% av content, kan man säga. Då blir det mindre relevant, för man utgår ifrån att det på något sätt att det blir mer relevant när det tar upp mer av sökfälten. Det finns lite mer funktioner också i Elasticsearch, som fuzzy-sök, som betyder att man kan felstava. Man kan ställa in hur alltså om det ska vara en bokstav som får vara felstavat, eller om det kan vara 10 eller någonting sånt. Man kan vikta olika sökfrågor, man kan kombinera sökfrågor med aktuella och så vidare. Så Elasticsearch är väldigt bra och är väldigt snabb och är väldigt bra på att hitta med en algoritm som är just för att söka på ett bra sätt. Hur kopplar jag det till WordPress då? Och det är ganska enkelt. Jag installerar ett plugin som heter ElasticPress. Och i princip är det bara installera, lägga in Elasticsearch-server-URL:en och gör första synkroniseringen, och sen är det tillgängligt. Sen söker man via den Elasticsearch-servern. Det finns i ElasticPress finns det standard features, som de kallar det, som är vanliga söket, som kan koppla till WooCommerce om man vill söka efter produkter, som kan söka i relaterade poster och så vidare. Så ElasticPress funkar i de mest vanliga fallen, funkar det out of the box. I vårt fall då, som vi gjorde precis det, byggde en sökserver, installerade ElasticPress, funkar det faktiskt också. Och här är det ju, bara för att sätta det i relation med algoritmen, är det ju ISBN-numret. Det är ju i ett metafält som bara innehåller ISBN-numret. Så om jag söker då efter ISBN-numret blir det 100% field length norm, kan man säga. Och då blir det plötsligt jätterelevant och den kommer högst upp. Det gör också att andra söket, där jag innan hade böcker om ISBN först och sen boken med just ISBN-numret. Även där blir det den här field length norm som bestämmer att just boken med den ISBN-numret hamnar högst upp. Smith är en sån grej som alla tre delar av algoritmen jobbar ihop egentligen för att ge bättre resultat. Framförallt är det även där field length norm som gör att fältet som författaren av boken är sparat i tar en stor del av sökbegreppet, så de författare, alltså böcker med författare som heter Smith, hamnar också högst upp. Och samma är det med sista förfrågan. Då blir det så att om man kommer ihåg den här inverse frequency-grejen, då blir det så att ord som om och med och många blir inte relevant. Men ord som inte finns i många produkttexter, som fysik och bilder, blir mer relevant. Så man hittar faktiskt böcker om fysik med många bilder när man söker så. Så Elasticsearch plus ElasticPress löste vårt problem. Jag skulle egentligen kunna sluta här, men jag är utvecklare och gillar att utveckla. Så vad kan man göra mer med ElasticPress? Och det finns två grejer som jag vill berätta om. Först är det om hur ElasticPress använder WP Query, som är den standardmetoden för att hämta ut data från WordPress. Och sen är det bara kort hur man kan bygga ett eget feature med ElasticPress. Till exempel för att indexera och söka efter egna posttyper. Först WP Query. Jag hoppas ni kan se koden lite grann. Men egentligen är det så, de som känner till WP Query, de kan bara använda den så som man brukar använda den. Bara att man skriver in ep-integrate, lika med true.
Då gör faktiskt Elasticsearch så att den tar varje WP-query som är byggt på det här sättet och redigerar om den till Elasticsearch-servern och sen får man resultaten tillbaka till WordPress. Och det kan faktiskt göra WP-query väldigt mycket snabbare än den brukar vara i MySQL-databasen. Det enda problemet med det är att WP-query, alltså om man vill använda WP-query på det sättet, då måste själva posttypen som man söker efter måste vara indexerad i Elasticsearch. Och det är den bara om det är antingen en post, en page eller en produkt om man har aktiverat WooCommerce-grejen. Egna posttyper kommer inte indexeras automatiskt. Då behöver man bygga ett eget feature. Och jag försökte att komma på ett bra exempel. Jag känner fortfarande att det inte är riktigt bra. Men om man vill söka i wp-admin till exempel posts efter en viss specifik metafält, alltså till exempel personnumret av författaren, då kan man bygga en egen feature för det. Och först är det så att man har den här funktionen ep-register-feature. Det är en funktion som Elasticsearch leverera och som man kan använda för att bygga ett eget feature. Och sen sätter man upp det genom att sätta upp olika filter, framförallt för att få in data in till Elasticsearch och sen att få ut det igen. Det visar jag sen. Och sen är det en liten funktion här för att aktivera en egen posttyp. Ganska enkelt egentligen. Det är med filtern ep-indexable post types och då lägger man bara in i en array vilken posttype ska indexeras. Så kommer den på nästa synkronisering kommer den posttypen indexeras. Hur får man in data via ett eget feature i Elasticsearch-servern? Det finns en filter som Elasticpress levererar som heter ep-post-sync-arx. Och det som man gör där egentligen är att man lägger till de post-arx som de kallar det, som man har alla metafält i och sånt, det lägger man till sina egna. Och jag har valt att lägga till här first name, last name, hela namnet och sen personnummer av en författare. Och då gör den på nästa synkroniseringen gör den automatiskt för Elasticsearch över data till Elasticsearch då. Hur får man ut datan då igen? Man kan göra det via WP-query. Jag har använt pre-get-posts för jag tänkte man vill kanske söka i WP-admin och då är det ganska bra att använda pre-get-posts. Och det är också ganska enkelt. Man bara sätter sökfälten med search fields i queryn. Om man skulle göra det med WP-query då skulle man sätta ett attribut i WP-query som heter search fields. Och då kan jag ange mina metasökfält, personal number till exempel, och sen kommer den söka automatiskt i de här sökfälten. Jag behövde bara skriva, det var lite försiktigt med pre-get posts om ni använder den. Den kan förstöra ganska mycket. Så bygger man ett eget feature som då kommer som en sån box när man aktiverar Elasticsearch som man kan aktivera. Lite för att sammanfatta alltihopa är fördelar med WordPress, Elasticsearch och Elasticsearch. Man får snabbare sökresultat, man kan använda dem i WP-query, man kan anpassa dem till alla datastrukturer som man har, custom post types till exempel. Och framför allt, man avlastar servern som WordPress kör på, avlastar man från sökarbetet som kan vara ganska tungt ibland. Men det finns nackdelar också. Den första är ganska klart, man har ett servermiljö som man måste ha koll på. Alltså man måste kolla på säkerhet, på hur funkar Elasticsearch, vad finns det för problem med den. Men om man väljer en till exempel managed-lösning där, då har man inte så mycket problem med det. Det som jag har upplevt som problem ganska ofta är att man får någon slags out-of-sync-problem. Och det betyder att till exempel Elasticsearch-servern är nere någon sekund och då förs inte över datan från en post till den. Och då hamnar man där att WordPress-databasen ser olika ut än Elasticsearch-databasen. Och då kan det vara så om jag söker efter någonting att det finns inte med i Elasticsearch och då får jag inte upp det i min WordPress-sök. Så där måste man vara lite försiktig.
Och då måste man veta att det kan hända så att en post som skulle vara då, där är inte där. Och då är det oftast att det är inte i synk. Bara kort för att avsluta. Hur kommer jag igång med hela den här grejen Elasticsearch? Det kan kännas stort, men det är det inte om man har jobbat med Docker till exempel. Det finns ett ganska enkelt sätt att starta bara en Docker-container. Det här är en Docker-compose-fil. Och då har man lokalt en Elasticsearch-server som man bara sätter upp och startar. Och sen kan man använda den på sin lokala WordPress-installation och köra en synk med Elasticpress. Och kan precis utveckla den, alltså utveckla med den hur som helst om man skulle ha en server på Amazon eller vad vet jag. I produktionsmiljö finns det många möjliga sätt att välja. Jag skulle ju välja en managed molntjänst, för det är oftast enklast. Det finns Elasticsearch har sin egen cloud-service. Det finns Elasticpress som har också byggt en cloud-service runt det. Det finns på Heroku, på Amazon, på Rackspace. Jag såg till och med att det finns på Odaland. Där står det. Det visste jag inte när jag gjorde presentationen. Men där finns det mycket att välja på och det beror i princip på det som man redan använder, som man redan känner till. Jag jobbar mycket med Amazon och ett litet exempel hur det kan se ut på Amazon Web Services. Där är ju Elasticsearch fullständigt managed. Så de tar hand om det mesta. Och om man vill ha en node, man kan ha flera nodes, men om man vill ha en node, och det räcker oftast för en vanlig WordPress search, då kan man på under $100 per månad kan man få en ganska ordentlig lösning som funkar bra. Sen får man på Amazon får man allt som finns där ändå, alltså security groups och virtual private network som man kan ha hela sin lösning i. Så jag skulle rekommendera den, och jag ska rekommendera Odaland också. Det är en bra lösning. Tack så mycket för att ni lyssnade. Tack Daniel. Vi har tid för ett par frågor. Vem vill gå först? Där har vi en hand upp och det är tvåan jag lägger här. Snabb fråga angående viktningen utav sökresultaten. Har du testat att kunna ställa in att vissa fält är viktigare än andra? Och att, är det någonting du kan utveckla? Man kan i princip, om man bygger ett eget feature, kan man göra vad som helst och påverka queryn som man kör till Elasticsearch-servern och bygga den helt själv. Det som jag har gjort är att jag har ett sök som alltså om det som kallas faceted search, alltså att man söker i en kategori till exempel. Och då kan jag ju till exempel säga jag viktar själva kategorinamnet viktar jag mycket högre än vanliga sökfärgen. Och då händer det så att då blir det så att man får alla poster som ligger i den kategorin högst upp i alla fall. Så det går ju att göra, absolut. Ett exempel på där man har gjort mycket jobb med viktning och anpassning och sånt, det är ju den här nya tilläggskatalogen på WordPress.org som använder Elasticsearch nu sedan man bytte tema för 4-5 månader sedan. Och de har haft mycket finjusteringar och sånt där de just ser till att ja, det där ska vi vikta upp, det där ska vi vikta ner och så vidare. Har vi någon mer fråga? Ja, vi har den här. Det var två igen. Ja, jag såg att du ändrade i plugin, eller alltså det var funktionerna som koden som du visade om man modifierade, de fanns i pluginet. Finns det något sätt att filtrera sökningen utan att nödvändigtvis modifiera pluginfilerna ifall det kommer uppdateringar och så? Nej, det var inte pluginfilerna som jag... Det var inte det? Nej, alltså, okay. det som jag gjorde var jag byggde ett eget plugin alltså på just den kunden för att påverka det. Och då kan man ju använda pluginens filtrar och actions för att påverka, kan man säga. Men det var inte pluginen som jag ändrade i, det skulle jag aldrig göra.
Och jag ska berätta det att de bilder vi har visat, alltså slides och sånt, vi kommer där det är möjligt att lägga in länkar så att man kan se dem själv. Om man går in och tittar på det här WordCamp-programmet i efterhand på vår webbplats. Och så småningom när inspelningen är klar och ligger på WordCamp TV så kommer vi att lägga in länkar till dem där också så att man kan gå och kolla det i efterhand. Jättetack! Då applåderar vi Daniel.